Nu står jag här även med Olof Lund och VM-aftonen här ska alldeles strax dra igång. Men innan det tänkte vi värma upp även dig med 10 kortsvarsfrågor. Men först välkommen till studentafton. Stort tack. Kul att vara här. Kul. Den obligatoriska frågan som vi alltid ställer, jag sa det till Simon också, men Lund eller Uppsala? Lund. Ja, det var inte så svårt för dig, förstår jag. Har du någon dold talang? I så fall är det nog dold för mig också. Jag har inte så många talanger, så att, tyvärr inte. Nej, inga partytrick? Nej, ja, det är i så fall att jag kan hålla ut länge, men det är knappast en dold talang. Hur är det att intervjua Zlatan? Det är så sällan man gör det. Det är nog 10 år sedan jag gjorde det one-on-one, så att det är svårt att... Ja. Då brukar han vara oftast rätt vänlig när man kommer så nära och man kommer förbi alla andra. Fattar. Vilken är din häftigaste fotbollsupplevelse? Det är Palo Alto 1994, Sverige, Rumänien i VM-kvartsfinal. Jag var på läktaren. Jag var faktiskt i USA hela det VM:et så alla Sveriges matcher. Men den straffarna och det är... Ja, det var en eufori som är svår att nå. Det har jag nog aldrig nått, nästan. Det förstår jag. Vilken är världens bästa liga? Jag skulle säga Championship eftersom det är mer som engelsk fotboll som jag gillar den och de spelar fler matcher och så. Sen om den kvalitativt är den bästa ligan, det vet jag inte. Men jag gillade det när det var lite mer nationella särart och nu är det mer bara som... det mesta är sig likt på något sätt. Alla har blivit, det är nog internationell fotboll, så jag gillar Championship. Du tycker inte som Simon som svarade allsvenskan? Nej, inte... Eller alla kan vinna. Ja, så kan man också. Jag har någon förbläs, jag är marinerad i tips extra. Ja. Vem är Sveriges största fotbollslöfte? Herregud, vad svårt. För det finns ju många och det är svårt att ta det där klivet. Just nu är det väl ändå Rooney Bardghji som tillhör FC Köpenhamn. Men det är så många grejer som kan gå snett på vägen. Så att, men det kanske är det största fotbollslöftet. Mm. Vilket fotbollslag håller du på? Jag håller på 2 stycken, Landskrona Boys och Leeds United, och det är sedan jag var liten. Och man kan ju byta allt här i livet, utom just sina fotbollslag. Så det har jag inte gjort heller och jag har liksom inte utökat det, utan i fotboll så är det Leeds och Landskrona. Precis, och den viktigaste frågan som jag tror att alla vill ha svar på är om det stämmer att det var du som introducerade traditionen med att avsluta sittningar och fester i studentlivet med stad i ljus. Ja, och det kom ju fram när jag var just i denna salen efter en studentafton 2014, så var jag intervjuad av Lundagården, så berättade jag den. Eller jag råkade ju röja att Thomas Ravelli skulle vinna Mästarnas mästare, för det var ett skämt som jag körde på kvällen, för jag tänkte att han kan omöjligt vinna, så visade det sig att jag hade röjt det då. Och då förklarade jag att jag på Valborg 1988 gick upp i, på en stor Valborgsfest på Malmö Nation, gick upp till DJ och sa att Tommy Körberg vann, och så körde de stad i ljus 2 gånger och det var elektrisk stämning. Ungefär som i Palo Alto 94 när Sverige hade vunnit. Sen kom man väl 7 eller 12, det var ju innan mobiltelefonen. Så att det är väl det frö som sen har fortplantat sig. Så att det får man ju ändå vara stolt över. Det kanske är det starkaste intrycket jag gjort i studentvärlden. Det måste kännas mäktigt. Ja, nu när det faller med på plats och så är det är lite kul. Mm. Vad gör du när du inte kollar eller tänker på fotboll? Jag gör det. Alltså på något sätt, fotbollen flyter in i allt mitt jobb, men det är klart att jag ibland försöker kanske kolla någon tv-serie eller kanske läsa tidningen eller något sånt, men egentligen rätt lite. Jag har inga hobbies. På sommaren spelar jag lite golf, men jag har liksom inga hobbies mer än mitt jobb. Så att, sen tänker jag väl på något annat än fotboll. Ja, då är jag ute och kanske dricker öl eller något sånt på kvällen. Gott. Och till sist, vilket lag vinner vi igen? Jag tror att Brasilien vinner. Och det är väl mer att... Dels är jag väldigt förtjust i Rafinha som spelade i Leeds. Det är ju sånt jag fastnar för. Och sen... Ja, men det känns som att det är deras tur. De gjorde ett otroligt starkt VM-kval. Ofta brukar de vara starkare utanför Europa. Och Neymar känns som att han är sugen på att ta den här titeln. Om jag hade skickat in mina PPM-pengar på något så hade det varit på Brasilien. Stort tack för att du var med på 10 snabba, Olof Lund. Tack själv.